För att din hund ska må så bra som möjligt krävs inte bara bra foder och mycket motion. Du måste även göra hundvård regelbundet. Du måste exempelvis kunna ta hand om din hunds tänder. I Granngårdens butiker finns alla hjälpmedel du behöver. Här kommer några goda råd. Genom att borsta tänderna regelbundet hjälper du hunden att hålla sig fri från tandsten och undviker kostsamma veterinärbesök. Vi människor har enzymer i saliven som kan bryta ner mat. Eftersom hundar inte har det blir den mat som fastnar i munnen kvar där och omvandlas till tandsten. Det luktar illa och leder till tandlossning. Men du undviker det enkelt genom att borsta tänderna på din hund ett par gånger i veckan. Du kan också komplettera med tuggstänger som hjälper till att hålla nere tandstenen. Det finns även medel som du strör över maten. Slarv med tandborstningen leder så småningom till kostsamma veterinärbesök då hunden måste sövas för tandstensskrapning. Att lära hunden tandborstning handlar om att vara glad och göra det till något positivt. Börja öva med vatten. När hunden accepterar det, använd exempelvis tandkräm för hundar som finns att köpa på Granngården. Borsta både utsida, insida och bitytor. Är det svårt, fokusera i första hand på utsidan där hunden har svårt att komma åt med tungan och längst bak, längst upp. Borsta med cirkulära rörelser och tvinga inte hunden eftersom vi ju arbetar med munnen och vill undvika bitolyckor. Kort repetition. Borsta 2-3 gånger i veckan. Använd hundtandkräm. Och tvinga inte. Lycka till!